Det där slaget, den där gången där, den är alltid hög. Hallå samma sök, du är i smutsen om inte jag sa det. Ja. Och vad gjorde vi? Vi var ju här, vi besegrade ju någon boss på det här området som vi kommer till, där den snurrar runt. Och när vi besegrade den bossen så fick vi möjligheten, vi fick väl om det var någon artikel, höll jag på att säga, ett item. Och helt enkelt bara ha möjligheten nu att låsa upp dörrar som... Ska vi döda den jävla lampkillen här? Aha, han försvann nu bara för det. Oh. He kicked me in the ass! Fuckface. Så ja. Vilket as. Dö nu. Döden dö. Så ja. Så ja. Ja, vi ska... kom ut nu då. Okej, fågel. Nu är det min tur att slå. Man gör ju mer damage här när vi är i det här tillståndet tyvärr nu. Ska vi se, det var här vi började resan. Bra. Gå sönder dig bara för att. Nu ska vi ju då springa igenom... Här kom vi inte in, han satte någon gubbe och pratade förut. Nu hoppas vi att den här gubben är snäll och inte ond. Tjena goten! Goten! Tjena geten ska jag säga! You're still alive. And I see you've slain one of my captains and helped yourself to break it. Hur står det till ikväll då geten? Nej! Inte vi! Jag! Jag vinner! Eller... apan som har skaffat sig en mask vinner och hatt. Du vinner. Ja, kan vi få se hur det ser ut när jag publicerar Mario Kart som vi spelade för 2 år sedan? Vem vann då? Noll komma två tiondelar. Jag minns det som igår. 0,2 tiondelar. Jag minns det inte som igår, jag minns det som att jag nyligen tittade på den eftersom jag publicerar de klippen nu. Så det kommer komma Mario Kart snart här. Nej, men det går, det här spelet går ju hyfsat bra i alla fall. Jag tycker att spelet har inte svårt på något sätt. Men spelet har en skön... Alltså de bossfighter, om man säger, som är... Det jag gillar med det är ju just att svårighetsgraden där, eller det är ju inte svårt, men svårighetsgraden är just att man måste lära sig movesetet och att det är lite större marginaler, om man säger iframes där, invisibility frames i the iframe. Istället för det som är i typ Elden Ring och sådana saker. Nu vet inte om jag har pratat om igen för nu. Ah, whatever. För jag lyssnade inte på honom. Jag pratade själv. Det var viktigare att höra min egen röst än att lyssna på vad killen i fångenskap sa. Alltså lyssna för noobs. Jag kan inte, alltså jag är inte så här, det jag vet. Jag kan inte targetlocka på honom, vilket betyder att han är not a foe, om man säger så. En elak mogel. Oj, nu blir vi
Det här sker med jämna mellanrum. Att vi hamnar i det här tillståndet. Och då lyser alla fiender rött. Jag får röda ögon, jag gör mer damage. Så kommer de här jävla lyktkillarna fram. Jag vet inte om vi ser någon härifrån där vi är. Jag vet inte liksom egentligen vad som triggar det här, eller om det bara är någon form av timer som gör det. Okej, nu ska vi... Okej, jag trodde du bara skulle ha tre combo. Ge fan är det där, din lilla patrask. Men jag är i en dålig sits här, kära. Är det min tur nu? Nu kör vi. Fuck yeah! I won. Small piece of gold. Är jag ett undantagstillstånd? I don't think so. Liar, liar, pants on fire. Fick vi iron? Det där var ju bara uppgraderingsmaterial. Vilket potentiellt kan vara bra. Men det här är ju något konstigt tillstånd. Och tack vare att vi klarade en boss igår så låste upp dörrar som hade någon magic seal på sig. Inte en magisk säl, utan seal på något sätt. Ish. Så måste vi nu helt enkelt spela om en del här. Här skulle jag egentligen haft en charge. Jag gjorde fel med det där. Boom. Gick ju bra ändå. Not a foe, but most definitely not a ho. Hey, ho. Här, jag skulle vilja haft... Bara så här... Oj, nu ska vi se. Aj, jävla patrask. Nu ser jag att... Så. Nu måste vi ta en heal till här. Jag funderar på om man ska springa tillbaka eftersom nu är jag 100 på att jag tagit allting här. Och så får vi tillbaka våra flaskor här. Det var så jag tänkte. Upp. Då ska vi se. Charge upp här. Kolla nu. Charge upp igen. Smacka blam! Oj. Ursäkta att jag inte hann flytta på mig tillräckligt snabbt. Ja. Jag trodde jag fick dig också. Jag vet inte vart du är. Du är en jävligt oschysst du. Mogel. En evil mogel. Bra, bra, bra gjort. Not. Snake hedge rooms. Missa första dodgen där, då var det kört sen. Jag går snart upp i level igen. Bam. Well. Bam. Caps är för noobs. Level upp igen. Capsis! Nu blir vi den här. Ja. Okej, tack. Nu hamnar vi i det här tillståndet igen. Kva? Nu kom de här lyktkillarna fram. Och sen hade vi de där två. Jag ska döda de här jävla lyktkillarna. De verkar inte respawna, så tänker jag. Nu...
Kolla! Sparks 3. Får vi backtracka lite? Jag ska jaga fatt på den där jäveln. Och han bara... Smacka bläm! Welcome to my... No! Det här är också rätt intressant. Nu måste jag trycka där. Typ, det går oftast inte att ramla över kanter i det här spelet. Men på något sätt så går det ibland. Det är lite förvillande. Ja, men det här spelet är en sån... Det är lite lustigt det där. För man kan inte ramla över kanter överlag. För då brukar den här apan stanna i rörelsen. Och typ... Åh, här är det svårt typ. Kom de. Gankar de mig bakifrån. Ursäkta här, jag försöker bara vinna. Den där jäveln flygfät som är den otrevliga killen. Nu ska jag bevisa att man... Ja men kolla här nu. Nu ser vi ingenting här. Kolla här nu. För jag ärligt talat så är jag inte säker på att jag egentligen... Jo, kolla här. Det går liksom inte. Hur jag än försöker, det går liksom inte. Det är liksom... Så då är frågan varför jag lyckades bli utkastad där. För det är liksom samma kant där borta. Bara pro elite, precis. You know it. Vaknar han till liv eller? Jävla skit. Jag kan inte vänta Max här. Fucker. Nej, tills jävla as. Nej. Jävligt dåligt gjort av mig egentligen där. Jag ville döda den andra lyktkillen här som typ knuffade ner mig precis. Han kommer säkert fram här om en stundis. Som sagt, jag vet inte vad som triggar. Den där kistan har vi öppnat ser ut som. Så behöver vi inte gå åt vänster. Det här inne som det finns en trappa upp. Nu kommer han igen, nu kommer de igen. Eller... Okej, de verkar inte respawna. Så nu då passar vi på att slakta. För de var ju två här förut. Och sen dog jag, men de kom inte tillbaka här. Oh, vänta nu. Ska se om han kör ett cheat move igen. No. Monkey mode. Crazy mode. Och där nere har vi droppat så det behöver vi inte göra. Nu springer vi upp. Stegen istället. Ja just det. Det är bra om man trycker på.
Det var ju bara jävligt ofräscht. Perfect timing. Va? Nu är vi på en högre nivå här. Just det, han slår ju sin död. Här har vi ju också droppat ner. Nu ska jag bara kolla. Vi måste ju kolla så sagt att det inte finns några magiska dörrar. Den här kistan är öppen. Och här har vi droppat ner och tagit den looten. Vi behöver inte störa han som står och vilar där. It's a trap. Så. Han har en magic på dig så att du inte kommer härifrån. Den där kistan har vi tagit så vi behöver egentligen inte springa in där. Bra, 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 bra. Ska vi se, charge över. Och Geronimo! Gick upp level 10, nu har vi 4 levels att punga upp här. Och den här kistan har du tagit så vi behöver inte störa honom. Och här har vi droppat ner också. Nu vill jag bara vänta se om det kommer någon mer lyskille här. Jag tänkte att jag ska vänta in det segmentet. Jag tror att det är en timer som går. Jag vill döda alla dem. De förtjänar inte att leva. Ja, det här är också lite lustigt. När jag kom hit första gången så stod det en pilboxhytt på andra sidan den här lilla typ pålen eller på att säga, men lilla träbalken som ligger där. Efter att sprungit över och dödat den en gång, då har det inte varit någon bekymmer sen. Vi kan kolla vad L plus RT gjorde. Det är slightly increases damage reduction. Det är bra. Ska vi kolla vad har vi för levels då att göra? Just ja, den här. Här hade vi each talent level slightly increases attack. Det är ju egentligen ganska dåligt. Ursäkta. Det är väl de här två som är intressanta. Nu ska vi se. Två levels till här för att få en tredje. Jag funderar på om det är... Så låser vi upp nästa segment. Det stamina cost of charge kanske jag vet considerably. Ja, då tar vi en där då. Ska vi se vad vi låste upp här då. Each talent level slightly increases the charging speed of all stances. Have attacks that cost focus point deals additional damage to the enemy based on their remaining health. Det låter schysst. Men det är ingenting vi ska bry oss om nu. Och sen kör vi upp den där ett steg. Så, nu har vi spenderat alla våra levels här. Förut när jag spelade den här nu, då tyckte jag att det här skedde typ konstant. Men när man vet, helt plötsligt vill ha den här, för att döda de här lyktkillarna, då sker det aldrig. Och sen går det just här, de här snurrar ju snabbare då när den här triggar igång. Det kanske,
Kanske det som är. Åh, ja, nu kommer han där. Det verkar inte finnas några lyckkillar. Det spånade inte in några. Här kan man ramla ner. Det har jag gjort. Det där var ju jävligt oschysst att jag fick ta damage där med tanke på att jag gjorde en supercharge mega attack. Ja, där nere har vi varit. Nu var jag väckte den där jävla pibåskytten till er. Ska vi se, nu chargear vi upp här igen då. En. Två. Geronimo! Oh, den är så tung! Red Ram! Jävla kakadua! Nu behöver vi inte ta det lugnt. Nu kan vi springa igenom här hela vägen. We know where to go. Jävla moggel. Ondskefull moggel. The lower upper pagoda. Vi kan ju ta teleportera oss dit upp. Men då måste vi backtracka istället. Det känns inte riktigt bra. Nu ska vi undvika att bli... Kolla, ibland så är jag jävligt skilled på att dodge undan och sånt där. Det här spelet ska snart komma fysiskt, läste jag, till PlayStation 5. Vilket är rätt intressant med tanke på att det släpptes i augusti. Och nu sitter jag här nästan i november. Så då alla spel som har sålts är då bara digitala. Så det här spelet har alltså sålt då 20 miljoner plus digitala exemplar. Det är tråkigt. Jag hade väl haft det här fysiskt faktiskt. Men the developer didn't give me a chance. Jag hade för mig att var det ingen kakadua här i hörnen någonstans. Runt samma, nu charger vi upp här då. Döda den istället. Bajs. Kakaduan kom där sen. Men då gör jag så här istället. Då tar vi den här och sen springer vi tillbaka istället. Se om det är lättare. Who knows? Här nere var ju bossfight som vi besegrade, så där behöver vi inte springa ner igen. Okej, vänta nu kommer lyktkillarna fram här. Ska vi se om de kommer fram här någonstans. Här då har vi en lyktkille. Nu jävla ska lyktkillen dö här. Eftersom de inte respawnar. Yeah.
Jag kommer med sin jävla flottiga jävla fotsula. Minecore! Det har vi inte fått tidigare, va? Det känner du att dö. Så, nu ska vi backtracka här. Det var bara en utandning. Såja, skönt, skönt. Ja, där var trappan. Bra. Jag tror det är typ här nere jag dog typ nästan, va? Senast. Jag tror det var typ här jag dog, va? Fegisen bara attackerar uppifrån. Den besegrade vi, ja det var typ här vi dog. Jopp. Ska vi springa rakt fram och kolla läget här då? Jag tror det bara var, om jag minns rätt, att man droppar ner. Bye bye. Som sagt, där borta den kistan har vi tagit, så då behöver vi inte springa dit. Oh shit, trodde jag skulle ramla ner. Och här nere har vi ju droppat ner och tagit loot. Det här är precis i början. Bra! Undrar om det finns någon lyktkille här någonstans. Ska vi vänta in tills det blir? För de verkar bara finnas här ute på de här platåerna. Jag vill döda dem. Vi fick ju minecore, det är uppgradering. För typ permanent hälsa och grejer och sånt där. Bara va? Gjorde vi på bana... Åh. Tjena Strange! Jajamensan! Sparkar vi djurröv, är det va? Eftersom det är typ knappt några människor i det här spelet. Eller människoliknande saker. Hur står det till med Strange idag då? Mindcore, rare material. Ja, du ser. Gött! Gött mos! Vi har två nivåer till potentiellt innan vi kommer ut härifrån då. Satisfactory som vanligt. Själv, jo fan, det är bra, det är lugnt. Spelar Black Myth Wukong då.